Så fint att du är här. Jag har en viktig fråga till dig. Vaknade du lycklig idag? Känner du riktig glädje när du öppnar ögonen? Eller går du upp på morgonen och känner dig tom och ledsen? Låt mig gissa, du är här för att du känner att det finns mer lycka möjlig i ditt liv. Många människor längtar efter mer glädje, mod och inre ro. Det är ingen slump att du är här. Denna video hjälper dig att hitta ny kraft och göra ditt liv lättare. Här får du inte tomma ord, utan en tydlig väg till din personliga lycka. Jag förklarar allt på enkel svenska så att du förstår direkt och kan använda det med en gång. Så växer du dubbelt. Du hittar ny kraft i ditt liv och förbättrar samtidigt din svenska. Här är 7 tips som direkt hjälper dig att få mer glädje i din vardag. Mitt namn är Marcus. Jag blir 50 år nästa år. Det jag delar med dig idag är inga teorier, utan erfarenheter från mitt eget liv. Jag har lärt mycket själv, både av framgångar och av misstag. Just därför vill jag ge dig tips som har hjälpt mig att bli lyckligare. Och jag är säker på att de kan hjälpa dig också. Om du gör dem steg för steg kommer du märka. Ditt liv blir lättare, ljusare och gladare. Och en sak är väldigt viktig för mig. Jag kopplar dessa tips till språkinlärning. Varför? För att språkinlärning är min stora passion och också min stora utmaning. Jag vet hur svårt det är när du vill tala, men i huvudet hör du. Jag gör säkert fel. Precis så är det i livet. Vi håller ofta tillbaka, för vi är rädda att inte vara bra nog. Men när du lär dig att tala ändå, då växer du. Du blir modigare, friare och lyckligare. Kanske kämpar du inte med språk. Kanske kämpar du med andra saker, med tvivel, med jämförelser, med stress i vardagen. Men det spelar ingen roll. Dessa tips kan du använda överallt. I lärande, på jobbet eller i dina relationer. De hjälper dig i varje del. Det handlar om att öppna ditt hjärta, göra dina tankar starka och lita på dig själv. Varje tips är som en liten nyckel. Och när du använder dessa nycklar öppnas dörrar. Dörrar som för dig närmare dig själv. I slutändan räknas bara en sak. Att du lever ett liv där du verkligen är lycklig. Tips 1. Möt utmaningar. Lycka växer där du möter nya uppgifter. Om du alltid stannar i din komfortzon känns ditt liv visserligen tryggt, men också tomt och tråkigt. I komfortzonen finns ingen överraskning, inget äventyr och ingen riktig utveckling. Föreställ dig att du alltid går samma väg. I början känns det bra, för du känner till den. Men med tiden blir den grå och utan glädje.
Först när du vågar gå nya vägar upptäcker du något vackert som du inte har sett förut. Många människor är rädda för utmaningar, för de tänker, vad händer om jag misslyckas? Men det största misslyckandet är att inte ens försöka. I varje ny utmaning finns chansen att hitta din styrka. I början är det svårt, ibland till och med obekvämt. Men just där lär du dig mest om dig själv. Och ofta märker du att saker som tidigare inte gav dig glädje plötsligt gör dig lycklig. Ett exempel. Någon som aldrig gillade sport börjar ta små steg. Först 5 minuter löpning, sedan 10. Någon gång älskar han känslan efteråt, energin, friheten, stoltheten. Så är det också när du lär dig svenska. Många är rädda för att tala, för de kan göra fel. De tänker, de andra skrattar åt mig. Men just att tala är den största utmaningen och samtidigt nyckeln. När du vågar använda din röst växer du dubbelt. Du lär dig snabbare, för du gör fel och lär av dem. Och du blir modigare, för du märker, inget dåligt händer. Tvärtom, andra lyssnar på dig och respekterar ditt mod. I början låter det kanske hackigt, men med varje upprepning blir det lättare. Och någon gång kommer ögonblicket då du blir överraskad över hur flytande du kan tala. Viktigt är, utmaningar ska bygga dig upp, inte bryta ner dig. Det handlar inte om att överbelasta dig varje dag eller pressa dig själv giftigt hårt. Det handlar om att medvetet välja små steg som får dig att växa. En ny uppgift, ett samtal med en främmande person, en liten presentation i en grupp. Allt detta är chanser att bli starkare. När du möter utmaningar upptäcker du nya sidor av dig själv. Du hittar mod som du inte kände förut. Du bygger upp förtroende för dig själv. Och du känner stolthet när du märker, jag klarade det. Denna stolthet är sann lycka, för du har förtjänat den själv. Så kom ihåg, komfortzon betyder stillastående. Utmaning betyder liv. Och ju mer du vågar, desto lyckligare blir du. Tips 2. Gläds åt små segrar. Många människor väntar alltid på stora framgångar. De tror att de bara kan vara lyckliga när de är rika, när de talar perfekt, när de har gjort allt. Men det är ett misstag, för om du tänker så väntar du för alltid och din lycka stannar i framtiden. I verkligheten finns lyckan i de små stegen du tar varje dag. En liten seger kan vara att du gick upp tidigt idag, även om du var trött. Eller att du gjorde en uppgift som du länge skjutit upp. Kanske tog du 5 minuter för lugn, eller behandlade någon vänligt, även om du själv var stressad. Sådana saker verkar små, men de är byggstenar för ett starkt liv. Varje liten seger motiverar dig och ger dig kraft.
Om du bara fokuserar på ett stort mål känns det för långt borta. Du blir otålig och tappar mod. Men om du ser och firar dina små framsteg känner du glädje varje dag och din energi växer. Det är samma sak när du lär dig svenska. Många vill tala perfekt direkt och jämför sig med infödda talare. Då känner de sig små och tror att det är omöjligt. Men perfektion är inget mål du når imorgon. Det handlar om de små segrarna. Idag har du lärt dig ett nytt ord. Idag har du sagt en mening som du inte kunde igår. Idag ställde du en fråga för första gången och förstod svaret. Det är segrar som visar att du växer. När du gläds åt sådana små framgångar blir lärandet lättare och ditt huvud slutar säga att det tar för lång tid. Istället hör du ditt hjärta säga: se, jag har redan klarat en bit. Så bygger du tillit och just den tilliten gör dig stark. Därför ska du inte vänta på den stora segern, utan samla de små, gläd dig åt dem. Säg till dig själv att varje steg är en framgång. För lyckan finns inte bara vid målet, utan på vägen dit. Tips 3. Gör mindre, men med hjärta. Många människor tror att de alltid måste göra mer för att bli lyckliga eller framgångsrika. Mer arbete, fler projekt, fler listor. Men sanningen är att det ofta inte är för lite som gör oss olyckliga, utan för mycket. Vi fyller våra dagar med så många saker att vi till slut är utmattade och inte kan njuta av något. Lycka kommer inte från att du gör allt på en gång. Lycka kommer när du gör rätt saker och det med hela ditt hjärta. Föreställ dig att du har 5 uppgifter på din lista. Du springer, du gör, du stressar. Till slut är du trött och undrar om det var värt det. Men om du bara gör 2 eller 3 viktiga saker och gör dem medvetet, känner du en djup tillfredsställelse. Mindre betyder inte svaghet. Mindre betyder klarhet. Och klarhet ger dig fred. När du gör en sak, gör den med hjärta. Ät inte din mat medan du samtidigt sitter med mobilen. Tala inte med en människa medan ditt huvud redan är någon annanstans. Läs inte en bok bara för att avsluta den, utan för att känna orden. Då blir ditt liv rikare, även om du gör mindre. Det är samma sak när du lär dig svenska. Många tror att de måste träna flera timmar varje dag, lära sig 100 ordlistor och förstå varje grammatikregel direkt. Men det är som att äta för mycket på en gång. Ditt huvud blir fullt, men du kan inte smälta det. Istället ska du välja mindre och göra det med hjärta. Lär dig 3 nya ord, men välj ord som är viktiga för dig. Kanske ordet tack
för du behöver det ofta. Kanske ordet mod, för det rör ditt hjärta. Säg dessa ord inte bara en gång, utan använd dem medvetet. Säg tack i en affär. Skriv mod i ett litet häfte. Tänk på vad det betyder för dig. På så sätt tillhör orden inte bara ditt huvud, utan också ditt hjärta. Eller ta en mening som du verkligen kan känna, till exempel jag klarar det. Upprepa den, säg den högt, säg den framför spegeln. Så blir ett ord en del av din identitet. Plötsligt märker du att du inte bara lär dig ord, utan bygger ett nytt liv, mening för mening. Mindre kan alltså vara mer när du gör det med kärlek. Hellre 10 ord som du känner och använder än 100 som du glömmer. Hellre ett samtal där du talar med öppet hjärta, även om du gör fel, än 10 timmar med böcker som inte rör ditt hjärta. Att lära språk är ingen maraton där bara tempot räknas. Det är en dans där du lär dig att känna glädje steg för steg. Och den glädjen växer när du gör mindre, men med full uppmärksamhet. Ta med det också i ditt liv. Ta pauser. Säg oftare nej till saker som tömmer dig. Och säg ja till det som fyller dig. Drick ditt kaffe i lugn och ro. Lyssna på någon utan att avbryta. Skriv en mening på svenska och läs den med stolthet, som om det vore en dikt. Gör mindre, men med hjärta, och du kommer märka att de små stunderna plötsligt blir stora. I slutändan spelar det ingen roll hur mycket du har gjort, utan hur mycket du har varit dig själv. Mindre med hjärta ger dig mer lycka, mer fred och mer kärlek i livet och i lärandet. Tips 4. Skapa ritualer som ger dig ro. Vardagen är ofta högljudd, stressig och full. Vi hoppar från en uppgift till nästa, från mobilen till jobbet, från problem till oro. Just i detta kaos tappar vi kontakten med oss själva. Ritualer är som små öar i vardagens hav. Det är stunder när du säger: nu stannar jag, nu andas jag. Nu gör jag något bara för mitt hjärta. En ritual behöver inte vara stor. Det kan vara så enkelt som en kopp te på morgonen som du dricker medvetet. Det kan vara en promenad på kvällen när världen blir lugnare. Det kan vara att skriva ner 3 saker du är tacksam för innan du går och lägger dig. Dessa små vanor ger dig fred inombords. De är som ankare som håller dig fast när livet stormar. Utan ritualer är du som ett skepp utan fäste som kastas hit och dit. Med ritualer har du en lugn hamn, oavsett hur högljudd världen utanför är. När du lär dig svenska är ritualer extra viktiga.
Många misslyckas inte för att de är dumma eller utan talang. De misslyckas för att de saknar struktur. De lär sig lite här och lite där och till slut ger de upp. Men om du skapar en ritual håller du fast. Kanske läser du en kort text på svenska varje morgon i 5 minuter, inte mer. Kanske lyssnar du på en liten podcast varje kväll. Kanske skriver du en mening i ditt häfte varje dag, oavsett hur liten den är. Om du gör dessa saker varje dag blir du lugnare och säkrare. Ditt huvud vet, detta är min stund. Och ditt hjärta gläds när det ser, jag växer, steg för steg. Ritualer gör lärandet lätt eftersom de skapar rutin. Du behöver inte längre tänka, ska jag studera idag? Du gör det bara som att borsta tänderna. Och just då börjar under ske. Din svenska blir bättre, inte på en dag, utan i många små steg. Men varje steg blir starkare eftersom det bärs av en ritual. Föreställ dig att du säger en mening på svenska varje kväll, till exempel. Imorgon blir en bra dag. Efter en vecka känns meningen bekant. Efter en månad är den en del av dig. Efter ett år har du inte bara förbättrat din svenska, utan också stärkt ditt hjärta. Ritualer ger dig ro, eftersom de skapar stadga. I en värld som ständigt förändras ger de dig stöd. Därför, skapa dina små ritualer. De behöver inte vara perfekta. De behöver bara göra dig gott. Kanske mediterar du 1 minut på morgonen. Kanske skriver du ett positivt budskap på en lapp. Kanske övar du ett nytt ord och använder det samma dag. Gör det till en vana. Ditt huvud blir klarare, ditt hjärta lugnare och ditt liv lättare. I slutändan är det inte de stora sakerna som ger oss fred, utan de små handlingar vi troget upprepar. Ritualer är tysta nycklar till lycka. Skapa dem, vårda dem, och de kommer göra dig stark i livet och i lärandet. Tips 5. Ge dig själv pauser utan skuld. Många människor tror att de alltid måste vara starka, alltid flitiga, alltid prestera. De tror att pauser är slöseri med tid eller ett tecken på svaghet. Men det är ett misstag som gör olycklig. Din kropp är ingen maskin som fungerar utan slut. Ditt huvud är ingen dator som alltid kan arbeta utan avbrott. Om du aldrig stannar upp bränner du din kraft. Då känner du dig tom, trött och utan glädje. Pauser är ingen lyx. Pauser är nödvändiga. De är som andningen mellan 2 meningar. Utan paus finns ingen musik, bara oväsen. Utan paus finns inget liv, bara stress. Därför måste du lära dig att tillåta pauser utan att känna dig dålig för det.
Många tar visserligen en paus, men deras hjärta förblir oroligt. De sitter i soffan, men deras huvud skriker. Du borde arbeta. Du är lat, andra är flitigare. Men dessa tankar tar ifrån dig den kraft du egentligen vill hämta tillbaka. En riktig paus är fri från skuld. Den är en gåva till dig. Den är ett tecken på kärlek till dig själv. När du lär dig svenska är detta särskilt viktigt. Kanske lär du dig glosor, lyssnar på poddar eller pratar med andra. Och plötsligt märker du att ditt huvud är fullt. Orden hoppar fram och tillbaka, men inget fastnar. I det ögonblicket hjälper det inte att pressa dig. Om du fortsätter blir du bara trött och frustrerad. Men om du tar en paus går det du lärt dig djupare i ditt huvud. Din hjärna behöver vila för att lagra information. Därför är pauser en del av lärandet, inte motsatsen. Föreställ dig att du studerar 20 minuter och sedan går en promenad. Medan du går sorterar ditt huvud allt du just har lärt dig. Du märker det inte, men det arbetar inom dig. Och när du kommer tillbaka är du klarare, lugnare och kan fortsätta mycket lättare. Pauser är alltså inte tidslöseri. De är en del av framgången. Det gäller också i livet. Om du alltid springer missar du nuets skönhet. Sätt dig ner, drick en kopp kaffe, andas djupt. Hör ljuden runt dig. Se färgerna omkring dig. Känn din kropp. Det är inte att göra ingenting. Det är att samla kraft. Och med den kraften går du starkare tillbaka till dina uppgifter. Så kom ihåg. Pauser är inte lata. Pauser är visa. Om du tillåter dem blir du inte svagare utan starkare. Din kropp tackar dig. Ditt huvud tackar dig. Ditt hjärta tackar dig. Och ditt lärande i svenska tackar dig också. För bara den som är utvilad kan ta emot nytt. Ge dig själv denna vila utan skuld. Ditt liv blir lättare, ditt lärande klarare och din lycka större. Tips 6. Säg oftare nej. Många människor säger alltid ja. De säger ja till möten de inte vill ha. De säger ja till uppgifter som blir för mycket. De säger ja för att inte göra andra besvikna. Men varje ja till andra kan vara ett nej till dig själv. Och om du gör det för ofta tappar du dig själv. Ditt liv blir fullt av saker som inte ger dig glädje. Fullt av plikter som gör dig trött. Och fullt av förväntningar som inte ens är dina. Därför är det viktigt att säga nej. Inte av egoism utan för att skydda dig själv. Nej betyder inte att du inte tycker om andra.
Nej betyder att du respekterar dig själv. Många är rädda att säga nej eftersom de tror att de kan såra eller förlora någon. Men sanningen är, den som verkligen älskar och respekterar dig accepterar ditt nej. Ditt nej gör dig inte sämre, det gör dig tydligare. När du lär dig svenska är det likadant. Kanske vill du gå varje kurs, prova varje app och använda allt material. Men till slut så blir du överväldigad. Det är bättre att säga nej till 1000 möjligheter och ja till en enkel, tydlig metod. Då fortsätter du och gör framsteg. Eller tänk dig att någon skrattar när du gör fel. Då kan du säga nej inombords. Nej, jag låter dem inte ta min mod. Nej, jag slutar inte bara för att någon skrattar. Ditt nej skyddar dina drömmar. Ditt nej gör ditt ja mer värdefullt. För varje tydligt nej öppnar plats för ett äkta ja. Ett ja till din hälsa. Ett ja till din glädje. Ett ja till din utveckling. Öva på att säga små nej. Nej till onödig stress. Nej till människor som tar din energi. Nej till vanor som gör dig svag. Ditt liv blir lättare, ditt huvud klarare, ditt hjärta friare. Säg oftare nej och skapa plats för ditt sanna ja. Tips 7. Förvänta dig mindre, upplev mer. Många människor är olyckliga för att deras förväntningar är för höga. De förväntar sig att andra alltid ska vara snälla. De förväntar sig att livet ska vara lätt. De förväntar sig att framgång ska komma direkt. Men ju mer du förväntar dig, desto mer blir du besviken. Förväntningar gör dig blind för det vackra som redan finns. Du tänker, först när allt är perfekt kan jag vara lycklig. Men det är ett misstag. Lycka finns inte där allt är perfekt. Lycka finns där du ser och uppskattar de små sakerna. När du lär dig att förvänta dig mindre, öppnar du dörren för äkta glädje. Du blir överraskad av ett leende, en soluppgång, ett gott samtal. Du är tacksam för det som kommer istället för att bara vänta på det som saknas. När du lär dig svenska är det på samma sätt. Många förväntar sig att de ska tala flytande efter 3 månader. De förväntar sig att de aldrig ska göra fel. De förväntar sig att alla ska förstå dem direkt. Och när det inte händer blir de besvikna. Men så fungerar inte lärande. När du minskar dina förväntningar känner du mer glädje. Gläds åt varje nytt ord du förstår. Gläds åt varje samtal, även om det är kort och fullt av fel. Gläds åt modet att tala alls,
Färre förväntningar betyder mindre press. Och mindre press betyder mer glädje. Och med mer glädje lär du dig snabbare. Livet blir lättare när du inte tvingar det. Det blir ljusare när du inte alltid kräver mer. Förvänta dig mindre av livet. Och du kommer att uppleva mer. Glädje växer inte ur perfektion. Glädje växer ur tacksamhet. Därför påminn dig själv varje dag. Jag förväntar mig inget stort. Jag tar emot det lilla med öppet hjärta. Och just där finns lyckan. Tack för att du tog dig tid att se den här videon till slutet. Det visar att du verkligen vill förändra något, och det är redan det viktigaste steget. Tipsen du har hört är enkla men starka. Om du följer dem steg för steg kommer du att märka att ditt liv blir lättare, klarare och lyckligare. Kanske kämpar du med tvivel eller rädsla för fel när du lär dig svenska. Kanske är det andra saker i din vardag. Men oavsett vad det är, du är inte ensam. Varje litet steg räknas. Varje försök för dig framåt. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara börja. Jag är väldigt glad att du är här på min kanal. Det gör mig lycklig att få följa dig på din väg. Om du vill ha fler tips för ett rikt liv och för enkelt svensk studier, titta gärna på mina andra videor. Där hittar du många små nycklar för din personliga utveckling. Glöm aldrig: allt du behöver, mod, styrka, glädje, finns redan i dig. Tro på dig själv, var vänlig mot dig själv och gå din väg. Din lycka börjar nu, och jag tror starkt att du kommer att hitta den.